Jag heter Alfred. Jag tänkte visa er hur jag animerade Sture. En kort animation om en dinosaurie som heter Sture. Världens bästa dinosaurie. Jag började med att spela in rösten till animationen. Nu blev jag med min mic här. Så pratade jag den så här. Sen så spelade in en referensfilm där, i det här rummet, där jag gjorde alla rörelserna som jag skulle animera. Sen när jag hade gjort det så matade jag bara in allt det där in i ett magiskt program och så animerade den åt mig. Rena magin. Jag animerade saken för hand med ett program som heter Maya. Ni ser det här. Så här har vi Sture. Jag kan hålla på att göra så här med huvudet. Hålla på. Jag kan ta kroppen. Ja, hålla på så där. Jag har gjort riggen själv. Den är väldigt kul att animera, vilket var målet. Så jag kan hålla på så här och ha kul. Det är bra. Ja. Så den första delen i processen av att animera den här saken var att jag kollade på min referensvideo. Jag hade den här i bakgrunden här. Och så tog jag de viktigaste poserna och gjorde dem, alltså key poses som man kallar det. Så de jag spelar upp här, så ser ni att det är nästan som att titta på en bildsekvens. Men det är viktigt för att få till strukturen som man har alla poserna. Så efter det så kommer nästa steg som kallas för blocking plus, där man helt enkelt man har poserna man gjort och man lägger till key poses emellan varje key pose. Man lägger till fler där det behövs mer detalj och färre där det inte är så mycket som händer. Och då så får man någonting som ser lite mer ut så här. Hej, jag heter Sture. Och jag är faktiskt världens bästa dinosaurie. Faktiskt. Ja, och sen när man har gjort det så skulle man kunna kalla det klart. Det finns vissa filmer som Spindelmannen-filmen som tycker om den lite mer hackiga stilen av animation. Och jag tycker också det ser riktigt coolt ut. Men jag vill ha det interpolerat, som man kallar det. Alltså att det är så här jämna rörelser. Så det vill jag ha i min animation. Så då jobbade jag med det. Och då fick vi det här resultatet. Hej! Sen nästa steg då, för det ser ganska fult ut nu. Så nästa grej jag ville göra var att rendera hela scenen. Det är helt enkelt lägga till belysning på scenen och sen också motion blur som det heter. Alltså när någonting rör sig snabbt och det blir suddigt. Så här. Det tycker jag är coolt, så det la jag till. Och när jag hade gjort det så fick jag följande resultat. Hej, jag heter Sture. Och jag är faktiskt världens bästa dinosaurie. Faktiskt. Sen efter det så var det sista steget att lägga till den där sista effekten. Den där ramen runt om. Det heter det i hörnen. Det tycker jag är fint. Och även gör det lite skakigt och lite smuts här var och det ser ut som gammal film, vilket jag tycker om väldigt mycket. Jag tycker om när det är så här imperfekt, så det var det jag ville få till med den här animationen. Sen efter det så var det bara ljudläggning och musik, vilket jag gjorde på det här sättet. Så drog jag min gitarr och så spelade jag. Spelade jag in allt där på den här mikrofonen. Sen la jag in det i videon också. Oj, nu trycker jag på knappen där.
Jag gjorde Sture. Jag hoppas den här videon var lärorik eller inspirerade dig att kanske skapa något eget i framtiden. Tack så mycket för att du tittade. Vi ses nästa gång. Hej då! Fjärrkontroll till kameran! Mm-hmm.